God söndag och välkommen till Bankjournalen. Det har jag massor den här gången istället. Vi ska ge oss ut på en resa. Vi ska först till finsk monster-tv. Vi ska prata om en kontroversiell podd om ondska. Vi ska granska en kunglig rockförlovning. Fira kultfilm på Södermalm. Och vi ska se vad sömmarna till Kiss-legendarerna har kokat ihop. Återigen, välkommen till Bankjournalen där du hittar det nyaste, senaste och nördigaste kring Kiss och allting runt omkring. Vi ska faktiskt börja i vårt östra grannland och där decibelmätarna i Tammerfors slog i taket nyligen. De har en programserie som heter Elämäni Pissi. Ungefär livets låt. Där så hade man en specialare om Eurovision och finnar som har på något sätt framträtt och hittat på kul saker. Självklart så är det ju så att det handlar om Mr. Lordi och det är därför vi lyfter det här. Han fick välja en låt som betydde mycket för honom på livets låt. Och det handlar om den klassiska God of Thunder. Här i en specialversion. Med er som kan er finska rock så har vi en kärntrupp från någonting som heter Raskata Juhala. Och det är framförallt sångaren Jarkko Ahola i spetsen. Det är en maktdemonstration, 4 gitarrister, Gene Simmons, dimma och eldkorgar. Men varsågoda. You got something about you. You got something I need. Daughter of Aphrodite. Hear my words and take heed. I was born on the Olympus. To my father a son. I was raised by the demons, trained to reign as the one. God of thunder and rock and roll. The spell you're under will slowly rob you of your virgin soul. Ja. Tuffare än så där blir det nog inte. Men sen var det ju som så att Mr. Lordi, han hade ju valt det här som sin livets melodi som vi pratade om förut. Men det här är hans motivering och nu får vi reda på var all Kiss-nörderi kommer ifrån. Och Mr. Lordi kommer från samma stad som min kamrat och partner in crime Marko Rovinen kommer ifrån, nämligen Rovaniemi. Och Mr. Lordi var stor Kiss-fantast och fortfarande är. Och en gång i tiden så var han insyltad i en av de finska Kiss Army. Men vi låter Mr. Lordi få berätta här med engelsk text och allt. Ja levyn kannen perusteella sitten Kissin Destroyeri sieltä sitten messiin, sitten kämpille, takkahuoneeseen levy pyörimään ja se taitaa olla 3. tai 4. biisi levyllä ja se kaikki kuulosti tosi kovalta siihen asti. Mut sit kun tää biisi lähti, niin sit niinku räjähti pää. Sit niinku oli että ei oli olemassa tätä parempaa. Että niinku, että ei. Ja sit niinku, ei saata ihminen olla. Ja sitten kun mä olin Penikasta asti tykännyt hirviöistä ja yllätys sekin, yllätys. Hirviöistä ja kaikista kauhujutuista ja sitten kun kyseinen kappale on tällainen aika kauhuteemainen näin, niin se oli niinku se, että ei. Ja sitten mä katsoin sitä levyn kanssa, että ei helvetti. Ja sillä hetkellä mä päätin, että tuo mä haluan olla, mä haluan tuo Genesimmos. Tää on niinku näin. Et siis niinku, ja siitä hetkestä sitten eteenpäin tää biisi on ollut niinku
No, se on kaikki nämä vuosikymmenet ollut se mun guiding light. Et silloin mie päätin, että minusta tulee niinku, joko heavy mies tai sitten niinku, hirviö. Ja, från Finland tillbaka i skivgettot. Vi ska ta och titta på Record Store Day där det händer en hel del som rör Kiss. Och bland annat så har vi en platta som har varit the holy grail för ganska många. Och det är någonting som heter A Kiss Special Tour Album. Och nu så släpps den här promotolvan till oss allihopa. 10 000 ex kommer det åt på en black and white splatter vinyl. Och alla ni som har lagt stora pengar på den här plattan som promo. Ja, ni förstår vad jag menar. Och den här vet vi kommer komma ut i 10 000 ex i USA. Vi är mer osäkra på kommer den till Sverige eller inte. Eller måste vi importera dem själva. Bruce Kulick är också med på tåget. Och då handlar det om hans platta Transformer som också kommer nu på Record Store Day. Det har varit lite rörigt med vilket omslag det är man kommer att använda sig av. Så att, vi visar väl alla 3 omslagen helt enkelt. Och om vi håller oss kvar i Kulick-klanen så har vi hans fru, Bruce fru, Lisa Lane Kulick som har kommit ut med en bok som heter Timepiece. Den går att köpa på Amazon och en del andra ställen. Och det är helt enkelt, vi pratar om tidsres och tidsparadoxer och det är helt up my alley. Så den här kommer jag att sätta mina tänder i, det kan ni vara säkra på. Och från Kulick-klanen så går vi över till Stanley-klanen. Först stort grattis till Evan Stanley som den 1 februari förlovade sig med sin Anna Slade. Och vi får väl se om det blir bröllop framöver. Pappa Paul Stanley syntes i vimlet den 31 januari inför Grammy-galan. Och på tal om Grammy-galan, medan Paul satt i publiken så hyllades Ace Frehley på scenen under Post Malone och / framträdande av War Pigs, alltså Sabbath-låten. Så syntes bilder på Ace i bakgrunden och nu tar han ju plats i de fina salongerna trots att han inte är med oss längre. Ja, och så tillbaka till sönerna igen. Det är inte bara förlovningar som det gäller utan Evan Stanley och Nick Simmons har ju ett band ihop under namnet Stanley Simmons. Nu så har de precis nyligen haft premiär på sin video Body Down. Och det här är Americana och det är legender. Eller ena från 2 legender som vi ska ta en titt på. Body Down. Och pappa Paul, han nöjer sig inte bara med att gå på galor. Han ska jobba också och nu i slutet på februari, 21 och 22, så har han utställningar på Wentworth Gallery i Florida. Och det går till och med att boka en målarsittning med The Star Child. Detaljer och sånt där, det finns på Wentworths hemsida.
Och sen så har vi en digital milstolpe och det handlar ju om I was made for loving you. Den lades upp på YouTube för 6 år sedan och nyligen så har det passerat 1 miljardsstrecket. Eller ännu mer nu, för det här var ju några dagar sedan som det här mättes. Gene Simmons, han hyllar Bon Scott. Och den 3 februari så var han på en hyllningskonsert för AC/DC-legendaren. Och vad spelar han för att hylla Bon Scott, kan man ju undra. Jo, Deuce. Gene gör som Gene vill. En liten ovanlig nyhet som vi har skakat fram. Och den utspelar sig i Chattanooga. Där stulen Kiss-merch har kommit tillbaka. Tjuvarna försökte sälja grejerna till en begagnad bokhandel, men där så åkte de fast. Vi kollar väl in lite grann vad som hände. Kim, Josh, at the start of this year, a man reported his home being broken into with multiple items missing, including Kiss memorabilia. An arrest shows that these 2 suspects over here were caught a week later trying to cash them in. They could talk to the police and establish that and, life would go on. But obviously that was not the case here. On January 6th, court records show a homeowner on Tall Pine Lane says his safe filled with collectible coins, $10,000, and a revolver went missing from his house. Also missing? Kiss action figures. At that point, I just let all of our buyers know to keep an eye out. Police didn't find the suspects first. McKay's assistant manager, Eric Brown, did. Brown says the victim came into the used bookstore days after the break-in, describing what he lost. He says less than a week later, Angel Adams and Lonnie Boyd walked in, trying to sell the same Kiss memorabilia. He was missing a full set of Kiss statues that he said were 2.5 or 3 feet tall. Brown says when he asked the suspects if the items were stolen, they claimed the items were theirs. He says just as he called police, they took off. We were trying to take them away from the suspects so we could turn them over to the police or return them to the owner. Authorities say they identified the suspects from security footage inside the used bookstore. Brown says the good news was the stolen items were returned to the victim. At that point, I think we're pretty much out of it because, the police have the evidence they need. They made the arrest. According to the affidavit we obtained, authorities say the second suspect, Lonnie Boyd, has an extensive history of thefts in Hamilton County. Flera som är ute och reser är Peter Criss. Han kommer att åka till Knoxville, Tennessee den 27 och 28 mars. Då är det signering som gäller. Och hemma i Sverige så har vi legendaren Hans G. Hartvig. Alltid aktuell. Den här gången så handlar det om den gamla kultfilmen Blödaren, som nu har kommit ut under sitt amerikanska namn The Bleeder. Och det är distributören Club Super 8 som arrangerar en visning tänkte jag säga, men en träff med Hans Hartvig. Den äger rum på Garlic and Shots den 20 februari klockan 18 och alla är välkomna. Det som är intressant med den här utgåvan är att det är mer extra material och sen är det kommentatorspår både med Hartvig och Åke Eriksson. Mest känd som Åke på Eriksson eller Blödaren. Ja, herregud. Vi har mera. Vi ska titta fram till år 2027 och där så har vi nu äntligen fått ordning på de nya turnédatorerna för
Mickey D och hans gäng i Amazing Hits by Kiss. Och det börjar i Malmö den 27 januari och det blir final i Stockholm den 9 februari. Och till saken hör att antalet dagar som man är ute och ställen har utökats sen sist. Och sist men inte minst, Let Me Know Podcast ligger inte på latsidan. I fredags morse klockan 6, som brukligt, så kom det ett nytt avsnitt av podden och titeln är Kiss och ondskan. They've made all sorts of issues out of that. Everything they said about us is right. So, Kids in service to Satan. anything you want to say about... See, I can look at this microphone over here, and I say that that's a microphone. You, however, have the right to look at it and say whatever you want about it. That's what this country is all about. Det är ett avsnitt som har väckt känslor hos både vänner och andra. Och hur var det nu? Är Kiss farliga? Och vad döljer sig bakom sminket? Ni får gå in och lyssna på vad vi har att prata om. Och det här, mina vänner, det här var allt för den här veckan på Bandjournalen. Vi är tillbaka snart igen. Må så gott!